När man tävlar så tänker man hela tiden på vad de blåa går, för att vi har förlorat 3 tävlingar. Så man tänker sen, vi gick inte ner så att de blåa vinner igen. Den tanken har man hela tiden. Man pushar sig så mycket så att du går ända in tills du inte orkar längre. Är du med, Anders? Nej. Jag pallar inte med. Hälter. Jag känner för varje steg så sackar jag efter och jag mår riktigt dåligt. Så jag säger till Pelle, vi måste stanna. Ja, det händer inte ofta att Anders säger att nej, behöver jag sätta mig ner och vila. Om det handlar så där trött, då är det på riktigt. Då tänker jag liksom, ska vi förlora tävlingen nu på liksom, verkligen på upploppet när vi har bara 300-500 meter kvar? Och ja, det kändes som att ja, tyvärr så kan det nog bli så. Ja, jag ger inte upp. Jag kör ända in i huset. Ta djup andetag.